Hej allihopa! Och välkomna som ni alla var till vår föreställning av Alice i Underlandet. Nu när Alice i Underlandet faktiskt har 150 års jubileum i år, så tyckte vi att det var väldigt kul att sätta upp den här pjäsen. Det är en pjäs vi satte upp i våras i Tyresö. Och nu tog vi om den lite här. Och så spelar vi den här igen. Och vi är väldigt glada över det här. Det är superroligt. Så nu vill jag bara att ni lutar er tillbaka och njuter av det. Så får jag lite ljud på det. Perfekt. Och sen släcker vi det. Superkul att ni är här. Jag tackar alla som kom. Nu kör vi. Bara sätter vi igång. Vår historia är en märklig sång, en sång man inte hör varje dag. Den går över dalar och berg, upp i luften och in i slotten, med hattmakare som dricker till, filurkatter som bedrar och väktare, med rustningar lika glänsande som guld. En och annan prinsessa också, givetvis. Det är en berättelse om mot, vänskap och hur viktigt det är att vara sig själv. Men vår berättelse, den börjar inte med några damer, berg, hattmakare eller drottningar. Den börjar med en flicka. Det här är Alice. En flicka som bor någonstans i världen. Hon liknar dig och mig. Hon har sina egna drömmar och mål i livet. Alice brukade ofta drömma sig bort. Och vissa drömmar kändes mer verkliga än de andra. Som den om prinsessan och den vita rosen. Alice älskar att drömma, men hennes mamma... Ja, ni ser ju själva. Alice mamma bryr sig bara om hur hon vill att Alice ska vara. Och låter inte Alice drömma sina egna drömmar. En dag, när hennes mamma var extra tjatig, kände sig Alice helt förtvivlad. Sina ögon. En prinsessa. På riktigt här. Hon var tvungen att följa efter. Alice följde efter prinsessan in i en grotta. Det var så mörkt att hon inte kunde se. Och plötsligt kände hon hur marken försvann under henne. Hon föll och föll och tyckte sig se olika färger och ljus och skitade i luften runt henne. Tills allting blev svart.
Putte. De flickor faller bara inte ner från himlen sådär. Det är fult att ljuga. Nej, men jag såg vad jag såg. Och jag vet vad jag såg. En flicka med lång klänning som föll ner i vårt underland. Och vi måste hitta henne innan väktaren gör det. Jag vet om flygande flickor är välkomna i underlandet. Det vet du lika väl som jag. Att det skulle de visst vara, Putte. Här i underlandet är ju allt underligt välkommet. Men om hon bara var en vanlig, oflygande flicka, ja då vet jag inte vad väktaren skulle göra med henne. Men titta mig själv, jag såg inte vår flicka. Hej, vad heter du? Alice. Alice? Alice? Ja, det var ett vanligt namn. Kan du ens flyga, Alice? Nej. Det var tråkigt. Du får ursäkta min vän Michel. Han har mer fjäder än vad han har finkänslighet. Jag heter Putte. Och vi är pingviner. Och det är bara Alice. Du vet den. Vad heter du efter? En prinsessa. Michel, du menar vår prinsessa. Tyst med dig, Putte. Du kan lagen lika väl som jag. Du får inte berätta vad vår prinsessa är någonstans. Vad skulle väktaren säga om men, han såg dig nu? Men tänk så här, Henry. Utan oss är hon helt ensam. Hur ska du hitta prinsessan? Vad är det som händer här? Väktaren! Vad är det här då? Jag är skogsprinsessa.
Jag landar här och menar underlandets bästa enda hattmakare. Vad heter du, lilla vän? Alice. Vilket vanligt namn! Åsa Josef. Lugna i lugnen. Hon är nog lika fantastisk som alla oss andra här i underlandet. Alice, se till. Ja, då skålar vi för bara som oss. Skål! Somrig smak. Det är lite häftigt. Nödigt! Men hallå här! Alla kopporna här är ju tomma! Hur ska alla stora med dricka te? Tugor inte på te! Ja, det finns ju inget te! Nej, bort med den gröna! Först namnet är det här! Nu har vi inte fått den. Det är inte de som kommer att komma dit. Osmakigt! Oförfärd! Ja, det är ju sorgligt men sant. Men alla är inte lika fantastiskt som oss här undan. Men hörni, hur kunde Alice veta att ni här i underlandet bara dricker massa luftte? Jag tycker faktiskt inte som är oförskämda, barnsliga, ohyfsade, oväldiga, skomliga, svåra och glattare som inte förstår att Alice är här. Men titta, Alice, det är prinsessan. Fort efter henne innan hon försvinner. Hej, Alice, ni kan hålla den där koppen. Prinsessan i hopp om svar. Hur hade Alice hamnat i underlandet? Om prinsessan lät henne hit, kanske hon kunde visa vägen hem. De gick efter prinsessan djupare och djupare in i skogen, tills träden var så stora och bladen så tjocka att de skymde solen. Det blev kallt, ruskigt, och till slut hittar de inte ens vägen de kom ifrån. Alice och Putte var vilse. Åh, Alice! Var är vi nu någonstans? Det känns som att vi är runt i flera timmar. Jag tror vi är vilse. Åh, jag vill inte ha den där dumma prinsessan längre. Det är det som gör att du kommer hem. Tyckte Alice att trädgården var lite för perfekt. Lite som att den försökte dölja något. Något helst. Alice, fråga henne knäckarna. Fråga vad drottningen är. Ursäkta, vi var drottningen. Drottningen, vad då?
ingen brand. Flytta på era jord. Fick själv! Åh, jag ser att du stiger i granka sen sist. Ja. Synd att jag inte kan säga detsamma om dig, min käre bror. Svar på dina hån. Du kan behöva dig i ditt ensliga liv. Det där kommer du att få ångra. Tillåt mig att presentera. Jag vill tillåt mig att presentera mig själv. Som har äran att presentera drottningen. Åh, vad försiggår här? Flytta på er! Vad är detta? Rosor i alla färger. Rosor ska vara röda! Vem är det skickliga? S! Ni babblar för mycket. Alla tre bara med en käbel. Av med deras huvud! Stoppa dem, Alice! Stoppa dem fort! Och vad har vi här? Det är henne jag talat om i snor. Det är hon som försöker störa kaoset som är er ordning. Här ser man en liten flicka. Och vad heter du då? Alice. En sån fräcken, så tilltalar man inte mig. Räta på ryggen. Ni. Och säg, jag är majestät. Jag är majestät. Det var bättre än så. Vad var du ville? Jag försöker hitta min väg hem. Din väg? Ha! Är du galen? Alla vägar här är mina vägar! Eller har du skapat några egna? Åh nej! Det där fischen har vänt drottningen mot Alice. Hans hål, allt som inte är knasigt, har inga gränser. Nu vet du vad, Alice? Inom uppens med dig. Först kommer du hit med ditt verkliga namn. Sen tilltalar du mig inte på rätt sätt. Och nu vill du hitta din egen väg. Vad kommer härnäst? Och ditt namn är inte särskilt roligt eller något tråkigt med det. Det är fel! Backar av hennes huvud! Prinsessan, det kan inte vara värre än om jag är i huvudet i alla fall. Låt att du ser hem, mamma. Jag drömde en fantastisk dröm. Inte ska jag halshugga ett särskilt flykt. Åh, din dumma lilla flicka. Hon tänker hitta sin egen väg och sånt går det inte. De bestämmer alla vägarna här. Ge henne ett barn. Hon är rättvist majestät. Alla har rätt till rättegång. Man kan inte vara halshugga och hur som helst. Ja. Det blir en rättegång då. En rättegång som kommer att bestämma ditt öde. Antingen få leva eller gå dödens väg. Inte substantiv. Inskrivning vid en följd.
Ja, men inte är de oss är det något väldigt, väldigt stort för henne. Kan få lite grejer där. Alice och Putte sprang så fort de kunde med drottningen och de andra hack i häl. Alice tyckte till och med att träden i skogen försökte slita tag i henne, att rosbuskarna sträckte sig för att fånga henne och att månen på himlen färgades kusigt röda. Hon ville bara hem igen, bort från allt där kaoset, bort från alla som ville ändra henne. Hon ville bara få vara sig själv. Skulle hon någonsin få vara det? Plötsligt kände Alice hur han inte försvann under hennes fötter. Och allt blev svart. Prinsessan
Hon har pratat allvar med drottningen, som nu har låtit henne ta över kungariket. Ja. Och drottningen, henne ser ni inte här, för hon har dragit sig tillbaka till alla onda bord i Örebro. Och det var väl alla, eller? Nej, vänta lite nu. Vi har ju en mystisk katt också. För julkatten fortsatte att luras och bedra. Och tjänar du pengar på det som politiker? Och det var väl alla? Nej, vi har ju våra kära fåglar också. Putte och Vyffel, som till slut är sams. Ja, de lärde sig att lägga undan sina skiljaktigheter. Och du vänner som bröder namn. Och det kära publik, det var väl alla? Nej, vi har ju mig också. Vad ska jag göra nu då? Jag kan ju göra precis vad jag vill. Ja, då vet jag vad jag vill bli och det. Jag vill bli berättarröst. Vad ska jag? Det ska jag bli. Nu tycker jag att vi alla dansar en sväng. Och gläds åt att vi alla är precis som vi. Eller hur, Putte? Ja, så ska jag. Jag har bra svart på sin fråga.